till er att jag blev vansinnigt glad idag. Jag har längtat efter det här. Det är alldeles underbart och det här har följt mig från det jag har varit liten. Med Skjorta Bergström. Med Gunnar Nordahl som gick till Milan. Bertil som gick till Atalanta. Och Olle Åhlund, briljant 1950 och 52. Och sen kommer det ett nytt gäng med Tord Grip. Och så kommer Sven-Göran Eriksson från Torsby, Sifälla, Karlskoga. Och sen har det kommit nya Mål-Otto med målrekordet. Och som sagt Solberg med de enastående prestationerna av mest antal gjorda matcher i föreningen. Det är anmärkningsvärt. Men ni har gjort en fenomenal prestation. Som sagt, ha en trevlig hemresa. Och vad lugna och fina ni är. Vi lyssnar på en legend.